God morgon gänget. Jag tänkte först inte vlogga idag, men sen kände jag att så här, det är en så bra dag att vlogga på. För att det här, ni kommer ju säkert vara så här, vi är inte alls förvånade Lojsan. Men jag kände typ ändå att så här, ni skulle få se en del av verkligheten. Jag har ju varit bortrest nu. Först har vi varit i Thailand och sen så var jag i Paris nu i veckan. Och så har jag kommit hem och det är liksom så här, vi har takrenovering. Vi har vårt jävla råttproblem. Alltså nu är det också inte möss, det är råttor. Och huset har liksom sakta men säkert fallerat. För det har också varit så här full jävla rulle. Det är liksom, Todd har ju 4 aktiviteter i veckan, Tintin har 2. Alltså du vet, man blir bara så här, alltså det finns liksom ingen tid för någonting. Så att nu är det liksom första lördagen. Och då vill jag ändå säga klockan är 11. För vi har ju varit på karate och vi har storhandlat. Och nu ska jag liksom rensa kylskåp, in med det nya. Vi ska hinna göra lunch, men jag ska också hinna storstäda. Vi har liksom gjort ett hål där råttorna har kommit in. Alltså där under köket. Eller vi har inte gjort ett hål, man bara, vi har gjort ett hål större så de kommer in. Vi har täppt igen nu, för nu hittade vi äntligen hur de kommer in till köket. Nu har ni byggarbetarna. Så nu håller jag också både på att dammsuga och jag ska skura där under så att det liksom inte finns något spår av mus eller råtta kvar. Så jag tänker att det blir lite så här cleaning samtidigt som Buster är ju då ute. Men jag hörde, ni behöver inte tonen, hallå. Jag kommer. Ja, ni får hänga med helt enkelt. Vi får se vad det blir av den här vloggen. En sån här ick på mig själv för att det är liksom, det går för långt. Jag låter det gå för långt för att jag typ vill ha the satisfaction att få det här rycket och städa. Så att jag liksom låter allt vara totalt, alltså bli så äckligt som möjligt så jag ska kunna så här, när jag väl gör det. Men det är också så dumt för det blir så väldigt mycket mer som jag gör. Men snart är jag bara kylskåpet klart. Tycker man liksom att städvideos är roligt? Jag tycker att det är satisfying. Jag tycker det är roligt. Tycker ni det? Jag tycker det är inte. Todd och Tintin blir så duktiga så de sitter liksom bara och bygger Lego hela dagarna. Och Ted sover vloggkameran och nu ska vi redan göra the nasty part. Där råttorna har bott. Gud vad missat. Allt det där var råttkiss och bajs. Och nu hörni, alltså the transformation. Alltså kolla här. Eller nu såg inte det så städat ut, men det är städat för att vara en småbarnsunge. Jag är helt slut alltså. Det här är så ett bra träningspass att jag anar inte. Jag har ju liksom också bara typ gjort köket, badrummet liksom halvvägs och nu är jag på vardagsrummet. Så vi ser om jag hinner övervåningen idag. Men jag är också 67. Alltså 6 till 7. 6 till 7 tvättar som måste vikas.
Jag städade så bra så jag ställde bort kameran. Men nu är jag klar med nästan hela övervåningen och mellanplan. Så nu är det bara källaren kvar. Och det tänker jag att jag tar imorgon, tror jag. Det roligaste är dock när jag också städar är ju att det är allt man samlar på sig. Så att här har vi då en gammal sida från en bok som jag hittade. En gammal toalettrulle. En bil, 2 bilar, 4 bilar. Min kamera, en napp. Mer här i. Någon slags suspekt kula, den ligger här. För här är allt skräp som ska slängas. Tandtråd, 2 stycken nagelklippare. Men det var nog allt, tror jag. Så att vi lägger tillbaka de 2 i fickan. Så. Det är så trevligt att vara i ett nystädat hem som också luktar. Och han och Erik ringde precis, så de kommer hit på middag ikväll. Vi ska laga kött, kyckling och sallad med hasselbackspotatis. Så I'm very excited. Jag längtar också efter, jag tror att jag tar en everything shower idag. Vilket är välbehövligt. Förlåt, nu har vi varit ute och lekt i snön och allting. Men jag är så stolt, jag måste bara visa. Det här har ju då Todd och Tintin byggt idag. Alltså helt själva. Men jag har byggt den här helt själv. Nej, men jag är helt... Buster, du måste se det här. Så duktigt. Men jag har byggt den. Gud, alltså den här dagen har varit så jävla effektiv. Jag är så nöjd. Och nu längtar jag verkligen bara till att så här, laga god mat. Övertala Buster till att gå på skräckfilm med han och Erik. Men det brukar han gå med på. Äta godis och mysa i soffan. Men också min everything shower. Idag ska jag då verkligen schamponera håret. Jag ska sova med inpackning, tänkte jag. Så sköljer jag av det imorgon. Liksom inte heller någon bättre känsla än att vara nyduschad. Måste raka mina polisonger, tror jag. Men och ta på sin egna design. Alltså reklam för Totin. Men jag kommer nog aldrig vänja mig vid att liksom det här är mitt. Och jag bor i det. Alltså så här att när man liksom ändå jobbat på någonting så länge. Och liksom lagt ner hela sin själ i det. Och att det liksom blir så bra. Och att man liksom... Ja, men jag vet inte, bara dör för det. Alltså, det är så fint. Det är så skönt. Det är verkligen min everyday loungewear. Så. Och sen måste jag då också bara tipsa. Nu när vi var i Paris med Caudalie, så fick vi testa deras Premier Cru. Och ni frågade så mycket på Snapchat när jag visade hur glowy jag var med min sminkning. Och då använde jag bara serumet. Och det här sjukast var att det här tog jag liksom på kvällen. Och sen sminkade jag bara på morgonen. Så jag tvättade inte av något eller så. Och nu tar vi på the rich cream. Sen kommer han och Erik där. Det finns även en ögonkräm. Jag kan gå ta på den sen när jag ska gå och lägga mig. Nu vill jag bara känna mig så. Men det är den produkten jag älskar den. Alltså so far. Och den ska ju alltså då... Det är ju liksom för... När man kommer upp i åldern och man känner att man får lite så här fine lines. Rynkor med andra ord. Man får fine lines. Men det är så fint dock att det heter fine lines. Ja, men för rynkor och liksom... att man liksom... vill prevent dark spots och så vidare. Och nu ska jag joina de här gullisarna på myskväll. Tack. Ja, men det är väl en myskväll. Ted har valt en klubba.
Vill ni inte byta om till pyjamas liksom? Nej. Du har filmat också. Buster har kommit hem. Han köpte med sig lite mat. Och vi nu nattar Ted. Och jag håller på att skala potatis. Vi ska då laga, alltså så gott. Men hasselbackspotatis på såna här små delikatesspotatisar. Sen oxfilé till killarna. Kyckling till oss tjejer. Min älskade rucola-sallad med bara då rucola, olivolja, salt, massa citron och parmesan. Och sen så har vi lite goda såser till. Receptet för en riktigt bra kväll helt enkelt. Det är också så otroligt. Jag tror liksom, jag vet inte om det är många som känner igen sig. Eller folk som är som jag känner väl igen sig. Men jag har liksom inte haft en trevlig kväll hemma sen vi kom hem från Thailand. Mamma och jag var absolut hemma typ en vecka typ innan vi åkte. Men för att det liksom har sett ut som skit. Jag har liksom verkligen behövt en storstädning. Så att det är liksom som nu, det bara luktar gott. Det ser tända ljus. Jag är ren och fräsch. Jag har ingen resa bokad närmsta tiden. Förutom liksom en snabbis till Göteborg nästa vecka. Men det är det. Och då känns allt så bra. Jag är så peppad på en vecka på kontoret. Plåtning på... Ja, vänta, vad är det? Måndag blir en dag på kontoret. Sen är plåtning tisdag. Onsdag kontoret. Torsdag Göteborg. Och fredag lite mer jobb. Barnen har varit så bra idag. Och jag tror verkligen för att jag började på ADHD-medicin i... Jag minns inte vad det var. Jag har liksom egentligen inte gillat den. För jag har fått så ont i huvudet av den. Men jag vet att Malin var så här... Malin, Busters mamma var så här... Jag märker skillnad för att hon tyckte att barnen liksom var lite lugnare. Och sen så glömde jag plocka ut nya recepter inför Thailand och lidde jag där. Så att jag hämtar liksom först ut nu. Och jag kan liksom verkligen vara så här då. För då har jag varit idag och de har varit så lugna. Och jag vet inte om det är för att jag är lugnare. Utan att jag känner, jag kanske inte känner det speciellt mycket liksom i kroppen själv. Men obviously, för att alltså så här, mina barn brukar inte sitta och bygga Lego en hel dag utan att bråka. Det var inte varit några bråk idag. Alltså det är toppen dag. Alltså till och med så att jag då, efter jag har städat alla våningar, alltså egentligen helt slut i kroppen, är så här, det snörar, det går ut och leker. Alltså man bara, det har aldrig hänt. Alltså jag vet att till och med helgen innan vi skulle åka till Paris så skulle jag möta upp Mobo och Lovis på Sturehof. Och så var jag så här, men jag tar med kidsen för jag var själv hemma. Så kan jag ta en kaffe och de kan liksom få Fanta eller vad som helst. Men jag var så här, alltså aldrig att jag tar in mina barn på det här sättet. Alltså hade det varit idag, då hade jag varit så här, nej men det är klart att vi ska till Sturehof. Alltså ni är ju änglar. Nu har äntligen Hanna och Erik kommit, så nu kan jag lämna köket. För då tar de över och gör sitt. Och jag kan ju hitta på annat. Jag glömde ju såklart vlogga middagen, men den var otrolig. Det var verkligen gott. Det var skitgott. Ja. Men jag gjorde ändå potatisen, vill jag säga. Det handlar vad jag, men lagom. Ja, den var jättegod liksom. Ja. Och nu sitter vi och chitchattar och planerar midsommar 2027 för Hannas del, men 2026 för oss. Alltså jag kommer ju fortfarande vara med i år. Ja. Jo. Nej. Jag var ju hemma när jag var gravid, men det var ju bara för att jag tog hand om barnen. Ja, men jag tror inte om vi skulle åka på... Men jag kommer aldrig mer våga stanna hemma med tanke på vad som händer när man stannar hemma. Om vi ska stänga segelhotellet som vi gjorde då tror jag också att han hade varit hemma. Ja. Ja, men i år har jag ju en annan plan för oss. Nu har vi en plan. Så du ska kunna vara med. God morgon gänget.
att Ann och Erik stannade rätt sent igår. Så vi går och la oss typ 1. Ja, gå och sätta dig i soffan så fixar man. Jo. Men det är så här, vi har varit uppe sedan 6. Jag har också börjat en ny grej. Eller idag är första dagen. Men det är att jag ska istället för att dricka kaffe på morgonen ska jag dricka varmt vatten med citron. Jag behöver ta hand om insidan ut. Så nu ska jag också TikToka glow up food. Och vem kom på besök? Hej Tammy Quaid! Nu kom Demi, Busters syster och Tush. Och jag tackar gudarna för det. För igår var en skitbra dag. Men idag höll jag på att tappa på dem. Ni är väldigt gulliga nu. Och Ted är lite rädd. Är han rädd för dig? Eller för Tuss? För mig? Eller för Tuss. Är du blyg för Tuss, Ted? Nej. Han försöker bara busa! Han försöker busa! Alltså jag vet inte hur era söndagar ser ut. Men här är det fullt fucking gas. Och det kommer mer barn. Nej men Viktor. Bam. Viktor, okej, ska du dra ut handen nu? Tintin har en jättelös tand och hon vill verkligen dra ut den. För de på förskolan vill ju att hon ska liksom... Vänta. Ja. Vänta. Nej, jag stå still. Hon vill dra ut den för att hon är den enda då på förskolan som inte har tappat en tand. Men Jag tror inte... Jag vet inte om... vi fråga pappa om han fick med sig pulkorna? Jag visste ju inte du skulle komma. Men vi är fortfarande bästisar. Men det är sån ick på Tully. För att man kan planera saker. Tar ni upp det i SVT? Ja. Nej men alltså man kan planera saker. Och sen så ringer jag, eller hon ringer mig i morse. Och då, alltså Ted är så taggad på att träffa Faye. Hon bara, men vi kommer inte komma. Alltså Ella Playdate Jo är 3. men nej, det var inte så. Du gillar att planera. Jag var så trött, mina ögon var knappt öppna. Du skulle Och träna, du skulle leva ditt bästa liv liksom. Vet du jobbet vad, du måste hänga med. Ja, men jag ska Vet du vad vi ska göra? Vi ska ta med killarna och Ja. köra ett privatpass. Vi Ska du gå ut och bygga tak nu, Erik? Ja. Ja. Jag är i alla fall hungrig för man fick ju inte Nutella-macka i morse. Här har vi de busigaste av de busigaste. Nu kommer han! Jag kan säga att så här, Tuss och jag var inte riktigt kompisar när hon kom hit. Vi har inte setts på en månad. Men nu, we're getting there. Nu gick hon till mig. Vad vill du titta på för kul? Tully är alltid lika rolig att kolla på. Hon är lite rädd för dig. Ja, Hej 68 timmar senare och vi sitter kvar på samma ställe. Nej, men och de inte... lämnade oss. Eller har vi sagt det till blåkameran? Vilka? De lämnade oss. Ni tvingade oss komma hit på brunch. Och sen har vi suttit här i 1 timme. Alltså vi har suttit där, ingen av er har varit här. Jag har ju varit här. Nej, men ni kunde lika väl vara på turné. Du har nattat och grejer. Ja. Jag nattade Ted i en kvart, sen åkte jag hämtade Todd på fotboll. Jag ber om ursäkt, jag frågade också om någon annan kunde åka och Vi hämta. klandrar inte det. Nej, Vi klandrar inte det. Vi har i alla fall dukat. Och det blir väl någon typ av brunch. Men det är den fattigaste brunch jag har sett. Family brunch. Nu är jag utbränd. Det var så mycket shots fired. Jag tror vi måste ta 10. Alltså hur ser jag ut? Men nu har jag och Demi då tagit oss ut med 1, 2, 3, 4, 5, 6 barn och en hund. För att åka lite pulka i en liten backe då. För vi hade inte 6 hjälmar. Men barnen vill gärna åka pulka. Klara! Färdiga! Alltså jag ångrar ju det här dystert, eller jag vill säga bittert. För nu är det ju upp och ner med 6 barn. Åka på ryggarna! Vad bra att du har en mamma Karl. Som åkte upp och inga täckbyxor. Fej, jag ger upp nu. Jag ger upp. Jag är så glad att jag inte tränade i morse. Var det kul, Ted? En utmattande dag som håller på att gå mot sitt slut. Alltså jag måste ändå säga jag älskar vårt liv. Och jag älskar våra kaosiga luncher. Och liksom att det inte är en lugn stund och alla pratar och man liksom får en stroke vart och varannat. Men det är också otroligt trevligt att liksom umgås med sina vänner på helgerna. Jag har liksom varit själv också så många helger. Så att
att vara kaos ihop är ju, alltså det är en helt annan grej. Nu ska jag göra min kvällsrutin. Jag badade med Ted, jag har nattat honom. Han tog ingen dagsvila idag. Han sover ju fortfarande, han fyllde ju 2 i november. Och han sover ju fortfarande typ 1,5 timme efter lunch. Och idag gjorde han inte det. Och jag tänker att, alltså, med Todd och Tintin tog vi bort dagsvilan mycket tidigare än vad det känns som vi kommer behöva göra med Ted. För Ted känns som att han fortfarande behöver det. De var liksom så svårnattade på kvällarna när de hade sovit på förskolan. Och när vi inte lät dem sova på helgerna så somnade de liksom 19:30 efter en halvtimme, vilket är rimligt. Efter förskolan kunde de typ ta 3 timmar och natta. Så att jag tror Tintin var liksom 2 när vi tog bort den. Och älskar by the way. Ni vet ju, reklam för Kerastas. Men alltså, another day goes out without it. Nej, men det känns som att jag fortfarande behöver det. Men idag kommer jag liksom inte till ro. Det var för mycket som hände. För mycket roligt att missa, så att det kan man ändå köpa. Men så han däckade och klockan är liksom bara 6. Vilket dock ändå ger mig nu tid att i lugn och ro göra min kvällsrutin. Todd och Tintin sitter och kollar på en film där nere nu. Sen ska de få ta ett bad. Och sen så ska vi äta kvällsmål ihop. Och sen ska jag natta dem. Och sen vet jag inte om Buster skulle åka in och ta en öl med Erik och David. Och i så fall beställer jag lite sushi. Kollar Dexter. Och hittar någon snygg outfit för imorgon. Jag vet, så taggad. För imorgon kommer jag också äntligen få se då, alltså vårt släpp för första gången IRL. Alltså Totins nya släpp. För att jag har ju liksom bara haft samples. Och sen det sista samplet var typ godkänt. Det var liksom väldigt små justeringar, men ändå stora justeringar för mig. Ni kanske inte skulle märka skillnad. Men så det kommer bara kännas så trevligt att hålla det i sin hand med liksom loggan och allting. Så att jag ska träffa Alice en snabbis imorgon och titta på det. Ja, ni är många som har frågat om min hårrutin. Eller hur jag stylar mitt hår. Och jag tänker att även om jag inte ska, jag kommer styla det nu åt er. Exakt så som jag gör en morgon. Men imorgon är en stressig dag. Så jag tänker att jag kommer liksom fanna upp det nu. Visa liksom hur jag sätter in det med sådana. Och sen när jag går och lägger mig så kommer jag göra den här bollen som jag sätter på huvudet. Så kommer det ändå vara fint imorgon. Det är lätt idag att ha mycket produkt i håret. Nu har jag både tagit ett night serum och så sprayade jag på, jag vet inte om ni såg det, men i Omni Volume Mist. Men jag kommer även ta för Shine Kerastas den här elixir oljan, för den innehåller också värmeskydd. Så vi fannar typ, jag skulle faktiskt säga 90% torrt. Jag ska också den nya Dysonen, för den har jag liksom ställt in på min app. Hur mitt hår är, vad jag vill ha för resultat. Och då behöver jag liksom inte trycka på någonting, utan det bara sker av sig själv. Och som ni ser nu, så jag får en lock. Och sen drar jag ut den ur Dysonen, låter den liksom vara kvar som den är. Och så sätter jag i en sån där hårklipp. Och jag har ju en känsla av att det här sliter lite mindre än hårspolar. Och sen vill jag också säga att det som är tips är att ta sin Dyson åt olika håll varje störning. Eller varje slinga. Så att först kör det ut och så kör jag in. Så att jag har ju också 3 olika lager på mitt hår. Och egentligen så tror jag, alltså det är liksom inte uppklippt så, utan det har bara råkat bli så. Alltså av att det liksom har varit slitet och allting. Och då har jag bara fortsatt på det.
final look, eller vad säga. Vi ses när jag visar resultatet. Efter jag nattat och ting, tänker jag. Guys, it's time. Gud, vad trevligt. De här är bäst. Så det här är alltså slutresultatet. Nu kommer jag inte heller kamma det, för jag vill liksom inte kamma ut det här. Hade det varit att jag liksom skulle iväg nu, skulle jag ju såklart kamma igenom det. För att det blir som finast då. Men, ja. That's it, you guys. Så vill ni se hur det ser ut? Jag har visat det nu. Men jag får fortfarande fråga dagligen hur jag sätter upp den här. Och jag gör alltså legit så här. Och så får jag som en liten sån. Och sen så får jag den här biten i rakt fram. Nu har inte jag så långt hår, men jag virar liksom ett varv. Sen har jag liksom en sån här scrunchie som du då fäster till det med. Och det som är trevligast med den här är att bollen ligger ju liksom mitt på huvudet. Så att du kan sova på... Jag sover ju oftast på mage. Och då har jag ju sidan av ansiktet. Alltså aldrig liksom på rygg. Men du kan sova på vilket sätt som helst på det här. För det känns ju liksom inte av. Det är ingenting. Och sen på morgonen tar du bara ut det. Och då ser det likadant ut. Ish. Så recommend. Hörni, tack för en otrolig mysig enligt mig vlogg. Vi ses nästa vecka igen. Puss.